Rundqvist, kommer från Ekenäs och jag studerar geologi för sjätte året. För tillfället håller jag på med min prograddu avhandling som handlar om grafen eller grafit som är kol. Det är väldigt tunna lager som är på nanoskala som har väldigt hög konduktivitet, alltså ledningsförmåga. Det här är en sak som kommer att bli väldigt viktig i framtiden eftersom behovet för bättre akkun, bättre ledare och sådant sparar väldigt mycket energi. En mobiltelefon som har en akku som är gjord av grafen så kommer att kunna laddas på några sekunder och kommer att hålla i flera dagar. Geologi är alltså läran om jordklotet och alla naturfenomen som händer i och på jorden. Det finns många olika grenar av geologi, det finns hydrologi, det finns geofysik som i princip är en del av geologi, det finns miljögeologi och en massa andra. Petrologi till exempel som är då läran om kemiska sammansättningen i bergarter. Och malmgeologi som är då letning av olika mineral som då behövs för att tillverka i princip allting som vi använder i dagliga livet. Så behövs metaller som till exempel indium, europium och så vidare. Det är väldigt viktiga i till exempel mobiltelefoner och fast satelliter. Det är helt från A till Ö vad det behövs till. Ja, geologer finns ju på väldigt många platser i samhället. Det är inte bara malmletningsgeologer utan till exempel vid byggande av tunnlar så måste du ha en geolog som säger att vi har så här mycket sprickor, vi kan laga en tunnel eller vi behöver mer det så mycket. Oljegeologer behövs såklart då för att se var det finns olja. Sen finns det den akademiska sidan av geologi som är då forskning. Och gruvorna är de absolut största arbetsgivarna i Finland. Vi har Del Rio och Agnico Eagle till exempel som har Kittilägruvan. Det är Europas största guldgruva som vi har i Finland. Och fyndigheten kommer att kunna utvinnas ännu i 30 år framåt ungefär. Genom man är intresserad av naturvetenskaper, många olika saker. Du är intresserad av biologi, du är intresserad av fysik, kemi och geografi. Då är geologi ett ämne som är väldigt bra för dig eftersom geologi inkorporerar alla de här. Jag säger geografi på grund av det. Att eftersom vi tänker malmletning och länder har väldigt olika lagstadgan angående malmletning och brytning. Fysik, allt som är seismiskt, seismolog, alltså en jordbävningsexpert, så läser väldigt, väldigt, väldigt mycket fysik. Sen kemi, när den kommer in i princip i alla delar så kommer alltid kemin med. Och biologi som blir viktigare och viktigare för att följa upp hur mycket vi förorenar och vad vi kan göra åt det. Och vad är naturlig förorening och vad är antropogent avfall eller förorening.